Lektion 1. Navigera kollektivtrafik. Du kan också ta tunnelbanan eller spårvagnen beroende på din destination. Det är ett bra sätt att ta sig runt. Det är ett bra tips. Kollektivtrafik kan vara ett så effektivt sätt att utforska staden. Exakt. Det sparar ofta tid jämfört med bilkörning, särskilt under rusningstid. Ja. Dessutom ger det dig en chans att se mer av staden och uppleva den som en lokal. Absolut. Jag älskar bekvämligheten med att hoppa på en spårvagn och utforska olika stadsdelar. Jag också. Det är också ett mer budgetvänligt alternativ jämfört med taxibilar. Definitivt. Har du en favoritrutt eller linje som du tycker om att ta? Jag älskar att ta linjen som går genom det historiska distriktet. Det är alltid fascinerande att se arkitekturen. Det låter härligt. Jag måste kolla upp det vid mitt nästa besök. Lektion 2. Resor. Har du några andra tips till mig? Kom bara ihåg att packa solskyddsmedel och myggmedel om du är på väg till varmare områden. Det är en bra poäng. Att skydda mot sol och insekter är viktigt för en bekväm resa. Ja. Det är lätt att förbise dessa föremål, men de kan göra en enorm skillnad i din upplevelse. Absolut. Jag ska se till att lägga till dem på min packlista. Stor. Överväg också att ta med en återanvändbar vattenflaska för att hålla dig hydrerad medan du utforskar. Det är en smart idé. Att hålla sig hydrerad är nyckeln, särskilt när du är ute och går hela dagen. Helt klart. Låt oss också kolla väderprognosen innan du packar ordentligt. Bra tänkt. Jag vill vara förberedd på alla väderförhållanden under min resa. Lektion 3. Tekniska problem. Jag hade faktiskt lite problem med min telefon förra veckan. Det fortsatte att frysa på mig. Nej då. Vad hände? Det låter frustrerande. Jag tror att det kan ha berott på en programuppdatering som inte installerades korrekt. Det kan vara riktigt irriterande. Har du testat att starta om den eller rensa lite utrymme? Ja, det gjorde jag. Att starta om hjälpte lite, men jag märkte fortfarande en viss fördröjning. Kanske är det dags att leta efter en annan uppdatering eller överväga att återställa den till fabriksinställningarna. Det är en bra idé. Jag ska titta på det. Jag vill inte ta itu med dessa problem under mina resor. Definitivt. Det är bäst att allt fungerar smidigt innan du ger dig ut. Jag uppskattar din hjälp. Jag ska se till att lösa detta innan min resa. Lektion 4. Utforska sevärdheter. Finns det en expresstjänst tillgänglig för att ta sig runt i staden? Ja, vi erbjuder expressservice mot en extra avgift, vilket är bra för dig som vill spara tid. Det låter bekvämt. Det skulle definitivt hjälpa oss att maximera vår tid på att utforska attraktionerna. Absolut. Med expressservice kan vi besöka fler platser utan att behöva oroa oss för att vänta för länge. Finns det några sevärdheter som du tycker att vi bör ta med i vår resplan? Jag tycker att vi inte bör missa de historiska landmärkena. De ger en inblick i stadens rika historia.
Det låter fantastiskt. Jag har alltid velat se dessa berömda platser och lära mig mer om deras betydelse. Ja. Var och en av dessa platser berättar en unik historia som verkligen kan berika vår upplevelse. Jag kan inte vänta med att börja denna resa och utforska alla de otroliga sevärdheterna tillsammans. Lektion 5. Grönsakspreferenser. Vissa människor gillar inte riktigt gröna grönsaker som broccoli och brysselkål, men jag tycker faktiskt om dem. Verkligen. Det är intressant. Jag tror att båda kan vara ganska goda när de tillagas ordentligt, speciellt med rätt kryddor. Absolut. Jag älskar hur mångsidig broccoli är. Det kan ångas, rostas eller till och med blandas i soppor. Ja. Och brysselkål har en så fin smak, speciellt när den karamelliseras med lite vitlök och olivolja. Exakt. Allt handlar om hur du förbereder dem. De kan vara läckra när de görs rätt. Jag håller med. Det är förvånande hur många människor missar dessa näringsrika grönsaker på grund av deras smakpreferenser. Ja. Om de bara gav dem en chans, kanske de upptäcker en ny favoriträtt. Definitivt. Låt oss försöka laga ett nytt recept med dessa grönsaker tillsammans någon gång. Jag skulle älska det. Att utforska olika rätter kan hjälpa oss att uppskatta dem ännu mer. Lektion 6. Historiska reflektioner. Sedimentet vid Port Royal i dagens Nova Scotia har en så rik historia. Tycker du inte? Ja, det är fascinerande. Även om Port Royal och andra kolonier hade mycket blandade framgångar, är deras berättelser så övertygande. Exakt. Dessa tidiga bosättningar stod inför många utmaningar och bidrog ändå avsevärt till historien. Absolut. Det får dig att undra hur annorlunda vår värld skulle vara om dessa kolonier hade blomstrat. Jag tror att utforska dessa historiska platser kan ge värdefulla lärdomar för oss idag. Ja. Att förstå det förflutna hjälper oss att uppskatta nuet och forma vår framtid. Jag skulle älska att besöka dessa historiska platser och lära mig mer om deras betydelse. Jag också. Låt oss planera en resa för att utforska historien om tidiga bosättningar tillsammans. Det låter som ett äventyr. Jag kan inte vänta med att dyka in i den rika kulturen och berättelserna. Lektion 7. Shoppingfund. Jag besökte nyligen en marknad med en mängd olika produkter. Det var överväldigande men spännande. Det låter underbart. Vad köpte du? Något speciellt som fångade dig? Jag plockade upp några handgjorda hantverk och unika snacks som är svåra att hitta någon annanstans. Det är jättebra. Jag älskar att upptäcka lokala produkter som speglar platsens kultur. Exakt. Det gör att shoppingupplevelsen känns mycket mer meningsfull, eller hur? Ja. Jag tycker att det är viktigt att stötta lokala hantverkare och företag när vi kan. Absolut. Låt oss göra det till ett mål att utforska fler marknader under våra resor. Jag skulle älska det. Varje marknad har sin egen charm och distinkta erbjudanden att upptäcka. Jag kan inte vänta på att se vilka skatter vi hittar tillsammans på vårt nästa äventyr. Lektion 8. Hårklippningsbeslut.
Jag har funderat på att skaffa en genväg. Det kan vara roligt och stilfullt. Det är sant. En kort frisyr kan verkligen förändra ditt utseende och vara mycket lättare att hantera. Exakt. Jag har hört att kort hår kan vara bekvämare, särskilt under varmt väder. Ja. Det är också ett bra sätt att fräscha upp din stil och kanske till och med prova något nytt. Jag är dock lite nervös över att göra en så stor förändring. Det är fullt förståeligt. Kanske kan du börja med en trimning innan du går för en fullständig genväg. Det är en bra idé. Det skulle hjälpa mig att lätta in i förändringen utan att känna mig överväldigad. Definitivt. Dessutom kan du alltid gå kortare om du gillar den initiala skärningen. Jag ska fundera på det och kanske boka en tid snart. Lektion 9. Shakespeares inflytande. Visste du att Shakespeare verkade ha introducerat många ord i språket? Ja, det har jag hört. Det är fascinerande att tänka på hur hans verk har format engelskan genom århundradena. Exakt. Många fraser som vi säger idag har sitt ursprung i hans pjäser och sonetter. Absolut. Hans kreativitet med språket är verkligen anmärkningsvärt och fortsätter att påverka författare idag. Jag tror att diskussioner om hans inverkan kan hjälpa oss att uppskatta det engelska språkets rikedom. Ja. Det är fantastiskt att se hur språket utvecklas och anpassar sig över tiden. Jag skulle älska att utforska några av hans mindre kända verk och se vilka nya uttryck jag kan upptäcka. Det låter som en bra idé. Låt oss dyka in i hans poesi och pjäser tillsammans. Jag kan inte vänta. Det här blir ett roligt sätt att fördjupa vår förståelse för språk och litteratur. Lektion 10. Effektiv tidshantering. Jag har försökt hantera min tid effektivt. Det är viktigt att prioritera uppgifter. Absolut. Att sätta prioriteringar hjälper till att säkerställa att de viktigaste uppgifterna görs först. Ja. Jag tycker ofta att dela upp större projekt i mindre delar gör att de känns mindre överväldigande. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det låter dig fokusera på ett steg i taget och spåra dina framsteg. Exakt. Dessutom, att fira dessa små prestationer håller mig motiverad att fortsätta. Ja. Jag tror att hålla sig organiserad är nyckeln till att upprätthålla produktiviteten och minska stress. Jag jobbar på att skapa ett dagligt schema för att hjälpa mig hålla mig på rätt spår. Det är en bra idé. Låt oss dela våra planeringstekniker för att hjälpa varandra att förbättras. Jag skulle älska det. Tillsammans kan vi hitta effektiva strategier för att hantera vår tid bättre. Lektion 11. Creative outlet. Ja, det är ett bra sätt att varva ner och fokusera på något kreativt, eller hur? Absolut. Att engagera sig i kreativa aktiviteter kan vara så terapeutiskt och tillfredsställande. Jag upplever att det låter mig uttrycka mina tankar och känslor på ett annat sätt. Ja. Det är fantastiskt hur kreativitet kan ge utlopp för känslor som vi kanske inte uttrycker annars. Exakt. Oavsett om det är att måla, skriva eller pyssla, så är det något speciellt med att skapa. Jag håller helt med. Det är också ett underbart sätt att koppla av från stressen i det dagliga livet.
Helt klart. Låt oss ta tid att utforska vår kreativa sida tillsammans. Det kan bli en rolig upplevelse. Jag skulle älska det. Att samarbeta i ett projekt kan leda till intressanta resultat. Absolut. Låt oss brainstorma några idéer och se vart vår kreativitet tar oss. Lektion 12. Hjälpa till med ankomstplaner. Naturligtvis. Jag hjälper dig gärna när du anländer till London. Det är så snällt av dig. När kommer du att anlända till London? Jag kommer att landa på en fredag eftermiddag, så jag har hela helgen att tillbringa med dig. Perfekt. Det kommer att vara fantastiskt att visa dig runt och presentera några lokala favoriter. Jag ser fram emot det. Finns det några specifika ställen du tycker att jag borde se först? Absolut. Vi bör börja med de ikoniska landmärkena som Tower of London och Buckingham Palace. Det låter som sevärdheter som du måste se. Jag kan inte vänta med att utforska det med dig. Ja. Dessutom kan vi hitta några mysiga ställen att ta en bit mat längs vägen. Det låter som en perfekt plan. Jag är redan exalterad över min resa och att umgås tillsammans. Lektion 13. Sätt upp mål. När du tar dig an stora projekt är det viktigt att sätta realistiska mål och dela upp uppgifter i mindre delar. Absolut. Det tillvägagångssättet gör att även de mest skrämmande uppgifterna känns hanterbara. Ja. Jag tycker ofta att sätta mindre milstolpar hjälper till att hålla mig motiverad på vägen. Jag håller med. Att fira dessa små segrar kan verkligen öka ditt självförtroende och entusiasm. Exakt. Det är ett bra sätt att spåra framsteg och se till att jag går i rätt riktning. Dessutom hjälper det till att minska alla överväldigande känslor som kan komma med större projekt. Helt klart. Har du några specifika strategier du använder när du sätter upp dina mål? Jag gillar att skriva ner mina mål och hålla dem synliga som en påminnelse om vad jag jobbar mot. Det är en fantastisk idé. Visuella påminnelser kan vara en stor källa till motivation. Lektion 14. Att välja den perfekta klänningen. Vad sägs om en chic klänning i pastellfärg? Jag tror att det kommer att passa tillfället perfekt. Det låter härligt. Pastellfärger är så fräscha och kan verkligen lysa upp alla evenemang. Exakt. Dessutom förknippas de ofta med vår och sommar, vilket gör att de känns väldigt festliga. Ja. Jag älskar hur mångsidiga pastellklänningar kan vara. De kan kläs upp eller ner beroende på tillbehör. Absolut. Ett par enkla klackar eller till och med några snygga plattor skulle kunna komplettera looken vackert. Och låt oss inte glömma de rätta tillbehören. En söt handväska och några fina smycken skulle vara perfekt. Definitivt. Allt handlar om att hitta den perfekta balansen mellan elegans och komfort. Jag ser fram emot att se vad du väljer. Att prova olika stilar kommer att vara en del av det roliga. Ja. Låt oss göra en dag av det och utforska några butiker tillsammans. Lektion 15. Utforska förortsutveckling.
Med tiden bodde de flesta i förorterna och så småningom byggdes butiker och små shoppingtorg i dessa områden. Ja, det är intressant att se hur förortsområden har utvecklats under åren för att möta behoven hos den växande befolkningen. Exakt. Bekvämligheten med att ha butiker i närheten har förändrat hur människor ser på shopping och dagliga ärenden. Absolut. Det är anmärkningsvärt hur denna utveckling har påverkat samhällslivet och sociala interaktioner. Jag tycker att det är fascinerande hur förortsboende har sina för- och nackdelar, särskilt när det gäller tillgängligheten till stadskärnor. Ja. Samtidigt som att bo i förorten erbjuder mer utrymme kan det ibland kännas isolerat jämfört med stadslivet. Jag håller med. Allt handlar om att hitta den rätta balansen mellan komfort och bekvämlighet. Exakt. Låt oss utforska några förortsområden nästa gång vi är ute. Det kan vara upplysande att se skillnaderna på egen hand. Jag skulle älska det. Det är alltid bra att förstå hur olika livsmiljöer påverkar vår livsstil. Lektion 16. Uppskattning av modeller. Jag träffade nyligen någon som uppskattar modelltillverkning. Det är en så detaljerad och kreativ hobby. Det låter intressant. Modelltillverkning kräver mycket tålamod och uppmärksamhet på detaljer, eller hur? Absolut. Jag beundrar hur skickliga modelltillverkare kan skapa sådana intrikata mönster från grunden. Ja. Det är fascinerande att se hur de kan förverkliga sina visioner, oavsett om det är byggnader, fordon eller landskap. Jag tror att det kan vara en rolig aktivitet för oss att testa tillsammans. Vi kunde till och med utbyta bilder på våra framsteg. Det är en bra idé. Det skulle vara underhållande att dela tips och tekniker när vi arbetar med våra modeller. Exakt. Dessutom skulle det vara givande att se hur våra skapelser blir i slutändan. Jag kan inte vänta. Låt oss samla lite material och bestämma ett datum för att börja vårt modellbyggeäventyr. Låter perfekt. Jag ser fram emot att vara kreativ tillsammans. Lektion 17. Inomhusaktiviteter. Vad sägs om att se en film eller spela brädspel med vänner i helgen? Det låter som en fantastisk idé. Det är alltid trevligt att ha en avslappnad kväll fylld med skratt och kul. Exakt. Vi kunde välja en klassisk film och ha ett litet filmmaraton. Ja. Och vi kan blanda ihop det med några brädspel för lite vänskaplig konkurrens mellan filmerna. Jag älskar det. Att spela spel är ett bra sätt att engagera alla och skapa några minnesvärda ögonblick. Absolut. Dessutom är snacks ett måste för både filmer och spelkvällar. Definitivt. Låt oss förbereda lite popcorn och kanske till och med beställa pizza för att göra alla nöjda. Perfekt. Jag kan inte vänta med att umgås och njuta av en mysig kväll med vänner. Jag också. Det kommer att bli ett underbart sätt att varva ner och återansluta. Lektion 18. Basketmilstolpar. Efter att ha vunnit NBAs utmärkelse för Rookie of the Year började Jordan snabbt underteckna en rad godkännandeavtal. Det är imponerande. Det är fantastiskt att se hur talang kan öppna så många dörrar inom sportbranschen. Exakt.
Hans framgångar på banan banade väg för en anmärkningsvärd karriär även utanför banan. Ja. Det är fascinerande hur idrottare kan utnyttja sin berömmelse för att skapa blomstrande affärsprojekt. Jag tycker att det är ett bra exempel på hur hårt arbete och engagemang kan leda till flera möjligheter. Absolut. Jordans inflytande sträcker sig bortom basket. Han har blivit en global ikon. Ja. Hans varumärke har helt förändrat vårt sätt att se på sportmarknadsföring. Jag skulle älska att lära mig mer om hur han byggde sitt varumärke och vilka strategier han använde. Låt oss undersöka det tillsammans. Det skulle vara intressant att se hur vi kan tillämpa dessa lärdomar på våra egna mål. Lektion 19. Njut av utomhus. Jag hoppas att det håller sig fint ute. Jag skulle älska att njuta av lite utomhusaktiviteter i helgen. Jag också. Det skulle vara fantastiskt att spendera tid utomhus, njuta av solen och frisk luft. Exakt. Oavsett om det är vandring, cykling eller bara en picknick kan det vara så uppfriskande att vara utomhus. Absolut. Jag tycker att naturen har ett sätt att lyfta mitt humör och rensa mitt sinne. Ja. Låt oss planera något roligt, som en tur till parken eller en närliggande stig. Det låter perfekt. Att vara aktiv utomhus är ett bra sätt att varva ner och njuta av skönheten runt omkring oss. Jag håller med. Dessutom är det en möjlighet att koppla bort tekniken och återansluta till naturen. Definitivt. Låt oss se till att packa lite snacks och drycker till vårt utomhusäventyr. Jag kan inte vänta. Det kommer att vara ett underbart sätt att få ut det mesta av det underbara vädret. Lektion 20. Spektakulära landskap. Det fantastiska landskapet och chansen att se norrskenet är otroliga skäl att besöka norrut. Absolut. Att uppleva norrsken är definitivt på min bucketlist. Det ser magiskt ut. Ja. Jag har sett så många fotografier av de livfulla färgerna som dansar på himlen. Det måste vara hisnande personligen. Jag kan bara föreställa mig. Det är ett av dessa naturliga underverk som du måste se för att tro. Exakt. Låt oss planera en resa till en plats där vi kan bevittna detta fenomen tillsammans. Det låter fantastiskt. Jag skulle älska att utforska de vackra landskapen tillsammans med ljusen. Vi kan till och med vandra under dagen för att ta in landskapet innan himlen lyser upp på natten. Ja. Det skulle vara det perfekta äventyret, som kombinerar naturutforskning med en fantastisk ljusshow. Jag kan inte vänta med att börja planera denna resa. Det kommer att bli oförglömligt. Lektion 21. Ekonomiska mål. För att nå dina ekonomiska mål är det viktigt att ta saker sakta men säkert. Det tar tid och engagemang. Jag håller helt med. Att sätta realistiska milstolpar kan hjälpa till att göra resan mer hanterbar. Exakt. Jag tycker ofta att jag blir motiverad av att bryta ner större mål i mindre steg. Ja. Att fira dessa små prestationer på vägen kan verkligen öka ditt självförtroende. Jag tror att det är viktigt att vara fokuserad och påminna oss själva om varför vi arbetar mot dessa mål. Absolut. Att föra en visionstavla eller dagbok kan hjälpa till att behålla detta fokus och motivation. Det är en bra idé.
Jag kommer att börja spåra mina framsteg och justera mina planer efter behov. Jag vill gärna stötta dig i det. Låt oss checka in regelbundet för att dela våra framsteg och uppmuntra varandra. Jag är exalterad. Tillsammans kan vi hjälpa varandra att hålla ansvar och nå våra ekonomiska drömmar. Lektion 22. Trädgårdstips. Odlar du mest blommor som rosor och solrosor den här säsongen? Ja. Jag tycker att de ger så mycket färg och liv till trädgården, och de är relativt lätta att ta hand om. Det låter vackert. Jag älskar hur livfulla blommor kan lysa upp alla utrymmen. Absolut. Dessutom tycker jag om processen att vårda dem och se dem blomma. Har du några tips för att hålla dem friska under hela växtsäsongen? Definitivt. Regelbunden vattning och att se till att de får tillräckligt med solljus är nyckelfaktorer för framgång. Det ska jag ha i åtanke. Jag tror också att det är viktigt att regelbundet kontrollera efter skadedjur för att förhindra skador. Ja. Att hålla utkik efter eventuella problem kan spara mycket problem på vägen. Jag kan inte vänta med att se din trädgård i full blom. Det låter som att det kommer att bli fantastiskt. Lektion 23. Morgonhälsningar. God morgon. Jag hoppas att du mår bra idag. God morgon. Ja, det är jag. Hur är det med dig? Jag mår bra, tack. Jag är spänd på vad dagen har att erbjuda oss. Jag också. Jag tror att det kommer att bli en produktiv dag fylld med möjligheter. Absolut. Låt oss göra det bästa av det och ta itu med våra planer tillsammans. Ja. Jag kan inte vänta på att se vad vi åstadkommer i slutet av dagen. Jag känner mig positiv till det. Låt oss sätta upp några mål och komma igång. Bra idé. Tillsammans kan vi göra dagen riktigt speciell. Jag är redo. Låt oss dyka in i våra uppgifter och njuta av dagen som ligger framför oss. Lektion 24. Incheckningsplaner. Jag tänkte på vår resa och jag skulle vilja checka in den 15:e och checka ut den 18:e. Det låter bra. Har du redan bokat hotellet för dessa datum? Inte än, men jag vill se till att vi får ett bra rum. Vad tycker du? Absolut. Det är viktigt att hitta en plats som passar våra behov och preferenser. Jag håller med. Ska vi leta efter bekvämligheter som en pool eller frukost? Ja, det är definitivt förmåner vi bör överväga. Hur är det med platsen? Att vara nära attraktionerna skulle vara idealiskt, eller hur? Helt klart. Det kommer att spara tid och göra vår resa roligare. Har du något specifikt hotell i åtanke som vi bör kolla in? Lektion 25. Designjämförelser. Stor. Glöm inte att ta dig tid att jämföra design och priser för våra outfits. Naturligtvis. Det är viktigt att hitta de bästa erbjudandena utan att kompromissa med stilen, eller hur? Exakt. Jag vill att vi ska se bra ut utan att bryta banken. Ska vi sätta en budget för varje outfit för att hålla sig på rätt spår? Det är en smart idé. Det hjälper oss att undvika överutgifter.
Perfekt. Låt oss göra en lista över vad vi behöver innan vi börjar handla. Håller med. På så sätt kan vi fokusera på att hitta det väsentliga först. Och vi kan alltid utforska några trendiga föremål om vi har tid. Ja. Det ska bli kul att se vilka nya stilar som finns där ute. Lektion 26. Turism året runt. Du vet, turismen frodas här eftersom klimatet är bra året runt. Det är sant. Det gör det till ett bra resmål för besökaren när som helst, eller hur? Definitivt. Jag älskar hur olika aktiviteterna kan vara under säsongen. Absolut. Oavsett om det är vandring på sommaren eller skidåkning på vintern finns det något för alla. Det är fascinerande hur denna plats lockar turister från hela världen. Jag har träffat så många intressanta människor under mina resor här. Jag också. Det är alltid spännande att dela erfarenheter med andra. Och den lokala kulturen är så levande att den förstärker hela upplevelsen. Jag håller helt med. Det gör våra äventyr desto mer minnesvärda. Lektion 27. Förstå bilrörelser. Har du någonsin tänkt på hur svängrörelsen i en axel ansluter till hjulen? Ja. Det är fascinerande hur bilen rör sig framåt när hjulen snurrar. Exakt. Det är som en väloljad maskin som fungerar i perfekt harmoni. Och det är fantastiskt hur varje del spelar sin roll för att göra bilen funktionell. Det är det verkligen. Mekaniken bakom är ganska intrikat. Jag älskar att lära mig hur saker fungerar tillsammans. Det är så upplysande. Och det gör att körningen känns ännu mer imponerande när du förstår processen. Helt klart. Det lägger till ett helt nytt lager av uppskattning för teknik i bilar. Jag kan inte vänta med att dyka djupare in i hur olika system interagerar. Lektion 28. Sport och 1900-talets högkonjunktur. Visste du att de populära loppen sammanföll med den sena 1900-talsboomen inom sport- och träningsbranschen? Ja. Det är otroligt hur denna period påverkade träningskulturen. Absolut. Fler blev medvetna om vikten av att hålla sig aktiv. Och det utlöste en trend som fortsätter att växa idag, eller hur? Helt klart. Händelser som maraton blev stora sociala sammankomster. Det är intressant hur de främjar gemenskap och sund konkurrens. Jag älskar att de inspirerar människor att tänja på sina gränser. Exakt. Allt handlar om motivation och att nå personliga mål. Och energin vid dessa evenemang är bara elektrifierande. Lektion 29. Erkännande av kvinnors arbete. Det är förvånande hur många mycket kompetenta kvinnor som är grovt underbetalda i olika branscher. Jag vet, eller hur? De kör ofta showen medan andra får äran. Det är frustrerande att se deras hårda arbete gå obemärkt förbi. Absolut. De förtjänar erkännande och rättvis kompensation. Jag hoppas att fler börjar uppskatta deras bidrag. Ja. Det är viktigt för att skapa en mer rättvis arbetsplats.
Förändringar går långsamt, men sådana här samtal kan bidra till att öka medvetenheten. Exakt. Vi måste förespråka rättvisa och jämlikhet. Tillsammans kan vi stödja förändringsrörelsen. Lektion 30. Framtiden för datoranvändning. Absolut. Idén med datorer som arbetar på qubits istället för bitar är revolutionerande. Det är det verkligen. Quantum computing har potential att förändra allt. Föreställ dig vilken hastighet och effektivitet vi skulle kunna uppnå med sådan teknik. Ja, det kan lösa komplexa problem mycket snabbare än traditionella datorer. Och det öppnar dörren för framsteg som vi inte ens kan förutse än. Jag är exalterad över möjligheterna. Vad tror du att det första stora genombrottet blir? Det är svårt att säga, men jag tror att det kommer att påverka områden som medicin och kryptografi. Det är vettigt. Implikationerna är enorma och spännande, eller hur? Absolut. Vi står på randen av en teknisk revolution. Lektion 31. Minnesvärda djurmöten. Jag hade alltid en rolig och intressant tid på djurparken. Några av djuren var väldigt stora, eller hur? Ja. Det är fascinerande att se sådana majestätiska varelser på nära håll. Jag älskar hur varje besök känns som ett nytt äventyr med så mycket att utforska. Exakt. Varje djur har sin egen unika historia att berätta. Och den pedagogiska aspekten gör det ännu mer värt. Jag håller med. Att lära sig om deras livsmiljöer och beteenden är så berikande. Dessutom är det ett bra sätt att uppmuntra bevarandeinsatser. Ja. Vi kan göra skillnad genom att stödja bevarandet av vilda djur. Låt oss planera ett nytt besök snart. Jag kan inte vänta med att se mer. Lektion 32. Harriets resa. Denna plats gav skydd åt nyanlända, och Harriet gjorde cirka 11 resor från Kanada. Det är otroligt. Hennes engagemang gjorde verkligen skillnad för många människor. Absolut. Det är inspirerande att se ett sådant engagemang för att hjälpa andra. Det måste ha varit utmanande men ändå givande att hjälpa så många. Ja, och hennes berättelse är en påminnelse om vilken inverkan en person kan ha. Det är fantastiskt hur vänlighet kan skapa en krusningseffekt i en gemenskap. Jag hoppas att fler hör om hennes resa. Det är viktigt att dela dessa berättelser. Definitivt. De inspirerar oss att vara medkännande och proaktiva. Tillsammans kan vi hedra hennes arv genom att fortsätta hennes arbete. Lektion 33. Shoppa kläder. Det är perfekt. Jag behöver lite nya kläder. Finns det något mer värt att kolla upp? Ja. Det är alltid bra att utforska några olika butiker för variation. Jag håller med. Ibland är de bästa fynden på oväntade platser. Exakt. Dessutom kanske vi upptäcker nya stilar som vi inte hade tänkt på. Ska vi leta efter säsongsbetonade varor eller fokusera på väsentligheter? En blandning av båda vore perfekt. Vi bör planera för mångsidighet. Bra idé.
På så sätt är vi förberedda för alla tillfällen. Och det kommer att göra packningen för vår resa mycket lättare också. Absolut. Låt oss göra en lista över vad vi behöver innan vi ger oss ut. Lektion 34. Skaldjursglädje. Jag tror att jag ska prova skaldjursplattan. Det låter gott och representerar den traditionella rätten i regionen perfekt. Det är ett utmärkt val. Fisk och skaldjur är ofta en höjdpunkt i kustområden, eller hur? Absolut. Jag älskar hur fräsch och smakrik den kan vara. Hur är det med dig? Jag funderar på något lite lättare, kanske en sallad med lite lokal fisk. Det låter uppfriskande. Det är trevligt att balansera tyngre rätter med lättare alternativ. Exakt. Och det ger oss en chans att smaka på olika smaker från regionen. Jag kan inte vänta med att dela tallriken med dig. Det ska bli kul att utforska tillsammans. Ja. Att dela mat bidrar alltid till upplevelsen, tror du inte? Helt klart. Mat för verkligen människor samman och skapar bestående minnen. Lektion 35. Konstnärliga tekniker. Jag har läst om litografi, och det är fascinerande hur denna process blev populär i norr för att göra tryck. Det är verkligen intressant. Litografi tillåter så detaljerade skildringar av scener och händelser, eller hur? Ja. Möjligheten att överföra bilder till papper på ett så exakt sätt är en sann konstform. Och det öppnade nya vägar för konstnärer att uttrycka sin kreativitet. Exakt. Det är fantastiskt hur teknik kan förändra konst och tillgänglighet. Jag undrar hur många kända konstnärer som har använt litografi i sina verk. Ganska många, tror jag. Det är en rik del av konsthistorien som förtjänar mer uppmärksamhet. Absolut. Låt oss utforska några berömda litografier tillsammans någon gång. Bra idé. Det ska bli kul att dyka in i printvärlden och deras skapare. Lektion 36. Förbered utrymmet. Det låter som en bra idé. Hur ska jag förbereda utrymmet för vårt projekt? Först bör vi rensa bort allt skräp för att skapa ett rent arbetsområde. Rätt. Ett städat utrymme hjälper oss att fokusera bättre och bli mer produktiva. Exakt. Efter det kan vi samla allt material vi behöver. Ska vi göra en lista för att säkerställa att vi inte glömmer något viktigt? Ja. En checklista är ett bra sätt att hålla sig organiserad och effektiv. Jag ska börja skriva ner vad vi kan behöva för projektet. Perfekt. När vi har allt klart kan vi dyka in direkt. Jag är exalterad över att komma igång och se hur allt hänger ihop. Lektion 37. Prisjämförelser. Vi bör jämföra priser på olika webbplatser för att hitta de bästa erbjudandena. Det är ett smart drag. Det är alltid bra att se till att vi får valuta för pengarna. Exakt. Dessutom gör online-shopping det enkelt att snabbt kontrollera flera alternativ. Ska vi även ta hänsyn till fraktkostnader när vi jämför priser? Definitivt. Dessa kan läggas ihop
och påverka det totala värdet av våra inköp. Jag förstår. Hur är det med platsen för leverans? Det kan också påverka den tid vi får våra varor. Ja, det är viktigt att välja en plats som erbjuder snabb leverans utan extra avgifter. Låt oss se till att ta med det i våra jämförelser också. Låter som en plan. Jag ser fram emot att hitta några bra erbjudanden tillsammans. Lektion 38. Teaterframgång. Visste du att en 6-veckors säsong med stor framgång 1957 ledde till att en permanent teater byggdes? Det är otroligt. Det är fantastiskt hur framgångsrika produktioner kan forma den lokala kulturen. Absolut. En permanent teater erbjuder så många möjligheter för samhället. Ja. Det kan vara värd för olika föreställningar och evenemang, vilket berikar den lokala konstscenen. Jag skulle älska att se vilka typer av shower de visar där. Jag också. Det skulle vara spännande att få uppleva liveframträdanden regelbundet. Och det skulle skapa en känsla av gemenskap bland publiken och artisterna. Exakt. En teater kan verkligen föra människor samman och stödja lokala talanger. Låt oss planera ett besök för att kolla in en show någon gång snart. Lektion 39. Musikaliska talanger. Jag har alltid varit väldigt bra på att spela viola. Det är ett så vackert instrument. Det är underbart. Viola har ett så fylligt, varmt ljud som ger djup till musiken. Jag håller helt med. Jag har också tagit fler sånglektioner för att förbättra mina musikaliska färdigheter. Det låter som en fantastisk kombination. Sång kan verkligen komplettera instrumentala färdigheter. Ja. Det hjälper till att förstå melodier och harmonier bättre. Jag skulle älska att höra dig spela och sjunga någon gång. Det måste vara magiskt. Jag skulle gärna dela det med dig. Musik är ett så personligt uttryck. Absolut. Det kan förmedla känslor på ett sätt som ord ibland inte kan. Låt oss planera en liten musiksession tillsammans. Det skulle vara kul. Lektion 40. En motreaktion mot framsteg. Det är oroande att se en våldsam motreaktion mot de framsteg som kvinnor har gjort under de senaste 20 åren. Ja, det är oroande hur snabbt framsteg kan utmanas eller vändas. Absolut. Det är avgörande att fortsätta att förespråka jämställdhet och kvinnors rättigheter. Jag håller helt med. Vi måste inse vikten av att stötta varandra. Det är viktigt att stå emot all form av diskriminering och främja förståelse. Ja. Sådana här samtal är viktiga för att öka medvetenheten och driva på förändring. Tillsammans kan vi göra skillnad och trycka tillbaka mot negativitet. Exakt. Låt oss förbinda oss att vara allierade och stödja varandra på alla sätt vi kan. Jag är med. Det är dags att agera och främja ett mer inkluderande samhälle. Lektion 41. Serviceuppfattning. Jag har märkt att hälsa ger effekten av att ha fler servicetjänstemän än vad Walmart verkligen har. Det är en intressant observation. Det skapar en uppfattning om bättre kundservice, eller hur?
Ja, det kan få en butik att känna sig mer välkomnande och uppmärksam på kunderna. Exakt. Men det är viktigt att se till att den faktiska tjänsten matchar den uppfattningen. Absolut. Om kunderna inte får hjälp när de behöver den kan det vara frustrerande. Jag håller med. Det är viktigt för butiker att tillhandahålla tillräckligt med personal för att möta kundernas behov. Ska vi jämföra det med mindre varuhus? De har ofta mer personlig service. Det är sant. Mindre butiker kan skapa en mer intim shoppingupplevelse. Låt oss hålla ett öga på dessa skillnader nästa gång vi handlar. Lektion 42. Spjutkastning. Ännu en fälttävling kallas spjutkast, där idrottare försöker kasta ett spjutliknande föremål så långt som möjligt. Det stämmer. Det kräver styrka, teknik och precision för att briljera i detta evenemang. Absolut. Det är fascinerande att se hur idrottare tränar för att förbättra sina kast. Ja. Tekniken som är involverad kan i hög grad påverka avståndet de uppnår. Jag älskar att se koncentrationen och fokusera på deras ansikten under tävling. Det är spännande att se dem ge allt i en sådan konkurrensutsatt miljö. Och spänningen från publiken bidrar till stundens adrenalinet. Definitivt. Det skapar en känsla av gemenskap och stöd för idrottarna. Låt oss ta en spjuttävling tillsammans någon gång. Det ska bli spännande. Lektion 43. Sushi-förberedelser. Jag är sugen på att göra sushi. Glöm inte att ta en sushimatta av bambu. Det är viktigt för att rulla. Absolut. Den mattan gör processen så mycket enklare och snyggare, eller hur? Ja. Det hjälper till att skapa täta och jämna rullar, vilket är nyckeln till bra sushi. Och vi bör samla alla återstående ingredienser för att säkerställa att vi har allt vi behöver. Rätt. Färsk fisk, ris och grönsaker är ett måste för en fantastisk sushiupplevelse. Ska vi också överväga några dippsåser för att förhöja smakerna? Definitivt. Sojasås och wasabi kan verkligen lyfta smaken på sushi. Jag kan inte vänta med att komma igång. Det kommer att bli ett roligt matlagningsäventyr. Ja. Låt oss göra det till en sushikväll att minnas. Lektion 44. Medlemsförmåner. Det är bra att stället är överkomligt för regelbundna besök, som verkligen gör det tillgängligt för alla. Absolut. När en tjänst är budgetvänlig uppmuntrar den fler att delta i aktiviteter regelbundet. Och jag hörde att de erbjuder olika medlemsalternativ, vilket kan vara riktigt tilltalande. Ja, med olika medlemskapsplaner kan individer välja vad som passar dem bäst. Exakt. Det tillgodoser olika behov och preferenser, vilket gör det till ett flexibelt val. Dessutom kan det skapa en känsla av gemenskap bland medlemmar som besöker ofta. Helt klart. Det är trevligt att se bekanta ansikten och bygga kontakter över tid. Och de kopplingarna kan leda till roliga upplevelser och nya vänskaper. Låt oss definitivt överväga att registrera dig för ett medlemskap. Det kan vara värt det. Lektion 45. Bygga ett sandslott.
När du bygger ett sandslott är det viktigt att börja med våt sand för att skapa en solid bas. Absolut. Våt sand håller ihop mycket bättre och hjälper till att hålla strukturen intakt. Ja, utan en solid grund kan slottet kollapsa innan det ens är färdigt. Exakt. Det är fantastiskt hur rätt teknik gör stor skillnad för att skapa något vackert. Och att lägga sanden i lager kan förbättra slottets övergripande utseende. Definitivt. Det handlar om att ta dig tid och ha tålamod med processen. Jag älskar hur att bygga ett sandslott kan vara både roligt och ett kreativt utlopp. Jag också. Det är ett bra sätt att njuta av stranden samtidigt som vi uttrycker vår konstnärliga sida. Låt oss planera en dag på stranden snart så att vi kan bygga en tillsammans. Lektion 46. Effekterna av ett svärd. Har du någonsin upplevt negativa effekter av stress eller ångest, nästan som ett tveeggat svärd? Ja, jag känner mig ibland överväldigad och det känns som att jag kämpar mot mig själv. Exakt. Det är tufft när stress antingen kan motivera oss eller hålla oss tillbaka. Jag håller med. Det handlar om att hitta den balansen och hantera våra känslor effektivt. Ibland kan bara erkänna dessa känslor hjälpa till att bearbeta dem. Ja. Att prata om det med någon kan göra stor skillnad. Det gör det verkligen. Stöd från vänner kan lätta på bördan vi bär. Och det är viktigt att påminna oss själva om att det är okej att känna så här ibland. Definitivt. Vi är alla människor, och att dela våra kamper kan främja förståelse och medkänsla. Lektion 47. Lagring av färger. När du målar är det viktigt att du tar dig tid. Att lägga färgerna i lager och blanda dem snyggt kan skapa fantastiska effekter. Absolut. Rusning kan leda till leriga färger och ett mindre polerat utseende. Exakt. Tålamod lönar sig verkligen i slutändan, eller hur? Ja. Djupet som skiktning ger en målning kan vara riktigt fascinerande. Jag älskar hur olika tekniker helt kan förändra resultatet av ett stycke. Jag också. Det är fascinerande att experimentera och upptäcka vad som fungerar bäst för oss. Dessutom är det ett underbart sätt att uttrycka oss själva och våra känslor genom konst. Exakt. Låt oss planera en målningssession tillsammans snart. Det kan bli väldigt roligt. Bra idé. Jag är spänd på att se vad vi skapar tillsammans. Lektion 48. Jobbinriktning. Jag är i samma båt som du. Att söka jobb kan vara ganska utmanande. Det kan det verkligen vara. Vilken typ av jobb siktar du på i din sökning? Jag söker positioner inom marknadsföring, speciellt roller som fokuserar på digitala strategier. Det låter spännande. Digital marknadsföring är ett växande område just nu. Ja, och jag älskar kreativiteten i att skapa kampanjer och engagera publiken. Jag kan se varför det skulle tilltala dig. Den kombinerar analytisk förmåga med kreativitet. Exakt. Och jag är ivrig efter att hitta en position där jag kan påverka. Det är ett bra tankesätt. Jag är säker på att du kommer att hitta en roll som passar dina talanger perfekt. Tack.
Jag uppskattar ditt stöd. Det hjälper verkligen under denna process. Lektion 49. Gap between fields. Det verkar som om litterära människor rör sig längre och längre ifrån vetenskapsmän och ingenjörer nu för tiden. Ja, det är intressant hur olika områden ibland kämpar för att få kontakt med varandra. Exakt. Få forskare eller ingenjörer verkar läsa litteratur och vice versa. Det tycker jag är olyckligt eftersom båda områdena har så mycket att erbjuda varandra. Absolut. Korsningen mellan vetenskap och litteratur kan leda till otroliga innovationer. Ja. Det skulle också kunna berika båda områdena genom att främja en bredare förståelse av världen. Jag önskar att det fanns fler tvärvetenskapliga program för att överbrygga den klyftan. Det skulle vara fantastiskt. Samarbete kan inspirera till nya idéer och perspektiv. Låt oss förespråka fler kopplingar mellan dessa discipliner. Det kan vara upplysande. Lektion 50. San Francisco Beauty. Ibland är ett problem längre norrut staden San Francisco. Det är en av de vackraste platserna, eller hur? Absolut. Golden Gate-bron och de böljande kullarna gör den så pittoresk. Ja, och den mångsidiga kulturen och historien ger staden så mycket karaktär. Jag älskar den pulserande konstscenen där. Det fångar verkligen kreativitetens anda. Definitivt. Det är en plats där innovation och tradition smälter samman. Dessutom är matscenen otrolig. Det finns något för alla. Exakt. Jag kan inte vänta med att utforska de olika stadsdelarna och deras unika erbjudanden. Låt oss planera en resa dit snart. Jag vill gärna uppleva allt med dig. Låter perfekt. Jag ser redan fram emot vårt äventyr.